Ja, Kristoffer Abrahamsson vid Lidköping har precis gått till SM-final för andra året i rad. P19 besegrar Edsbyn i två täta matcher. En match idag som, ja, vad ska man säga, de går upp stenhårt från minut ett och är stenhårt upp till minut 90. Vad säger du om den här matchen? Ja, Edsbyn gör ju faktiskt en väldigt bra match. Vi blir hårt pressade i två matcher. Vi ligger under 3-0 och kan vända tillbaka i Edsbyn. Och sen idag så lyckas vi trots underläge ta i kapp och till och med förbi då, så att ha en vilken närpers. Om du jämför de här två matcherna, vad var skillnaden? Var de uppe lika högt borta i Edsbyn? Ja, det liknar den matchen väldigt mycket. Det är lite mindre plan i Edsbyn, så de fick lite bättre tag på oss. Här så fick vi ändå lite mer ytor. Vi kände att vi kunde spela oss loss lite mer och få lite mer omställningar. Men de gör det bra. Det är absolut den bästa motståndet vi har mött i år. Så det riktigt tuff match. Ja, det blev som sagt 4-4 borta, vilket betyder att om det hade blivit under fyra mål för Edsbyn så hade ni gått vidare på lika. Ni gör 3-3 och även 4-3. Var man lugn där, eller var det fortfarande en närpers? Nej, det var fortfarande en närpers. Det förändrar ju egentligen ingenting, utan 4-4 och det hade varit förlängning. Så att det var nerver hela vägen in. De får en hörna på slutet då man pekar ett skott. Så många gånger förut så hände sådana där situationer. Vad tänkte man då? Ja, det är blunda och hoppas på det bästa typ. Åhman var ju grym hela matchen i målet och han fick göra en räddning på den sista med, så det är grymt skönt. Ja, som sagt, nu säger det Åhman i mål. William gör ju många fina räddningar i den här matchen. Hur viktig är han nu i finalen? Ja, jätteviktig. Han är en jätteduktig målvakt, precis som Edsbyns målvakt. Han räddade ju kvar dem ganska många gånger idag också, så att målvakten är jätteviktig bandy, och han gör en bra match idag. Han har varit bra hela säsongen, så att det är klart att han är jätteviktig i finalen också. Många dagar kvar till final nu. Vila och träna, återhämta och ladda på. Det är Vetlanda som väntar där i år igen. Hur kul ska det bli? Ja, fantastiskt kul. Känns som att vi har lite övertag på dem efter seriematchen i år och Svenska cupen-finalen i år också. Så att, sen är det andra förutsättningar. Det är utomhus på studenterna, så det blir lite, man vet inte vad det blir för väder och sådär. Så att, men det känns bra. Det är ett jävla gött gäng det här, så att vi ska gå upp till Uppsala och se till att vinna den. Grattis och lycka till i finalen. Tack så mycket.